Att köpa reklamtid under Super Bowl kostar 1 000 000 kronor per sekund. Då syns du definitivt. Men finns det andra sätt? Unlike some deodorants, Fresh doesn't guarantee you'll get ahead in business. No diving. You can't tell me what to do. Well, shit. Kan man nå ut med intressant, relevant och engagerande innehåll utan att betala miljontals kronor? Here's how you can relive a good time. Svaret är ja. Och allt fler företag har insett det. Men för att publicera rörligt innehåll behöver du en tydlig plan och en smart strategi. You're absolutely right. It's neat and quick and it goes on dry. Jonas Lyckstedt berättar. Det är väldigt viktigt att man sätter rimliga mål när man publicerar rörligt på nätet. Någonstans så har vi en ganska hög förväntan om att allt det vi gör ska få en viral effekt. Det är långt mycket bättre att hålla det på en normal nivå. Då kommer garanterat bli nöjdare. Undersök gärna landskapet innan du publicerar. Någonstans så kanske du vill veta vilka grupper du ska tänka dig nå. Använd gärna av då, till exempel då inflytelserika personer. En bloggare eller en inflytelserik person inom sociala medier. Titta gärna på ditt innehåll och se vad som skulle kunna bli en trailer. Någonstans så kanske du skulle vilja publicera någonting innan det faktiska innehållet publiceras. Det här handlar om att skapa förväntan och en nyfikenhet kring det riktiga innehållet. Det är alltså bra att ha en plan innan du publicerar ditt innehåll. Men hur vet man vad som funkar? Therese Bringholm kan allt om storytelling. Det är viktigt att en historia har en spännande början. Någonting som drar in tittaren, en hook eller en catch. Tittaren ska hela tiden undra hur ska det gå för att de ska orka och vilja följa din historia. En bra historia engagerar tittaren och berör. För att lyckas med det så måste man väcka känslor. Man måste få dem att känna igen sig och bry sig om vad den här personen eller de här karaktärerna i filmen går igenom. Och vill man göra film så ska man också försöka berätta med bilder. Man bör alltså undvika att bara visa intervjupersoner i bild. Istället berätta sin historia visuellt. Ledorden bör vara show, don't tell. Egentligen spelar det ingen roll hur bra ditt innehåll är, om ingen ser det. Att veta hur du distribuerar och sprider ditt innehåll kan vara avgörande för din framgång. Eller ditt fiasko. Jesper Åström är expert på spridning. Alltså när en användare kommer till YouTube så tittar den ju på din film för att titta på den, inte för att dela den. Och då är det viktigt att förstå sig på användarnas behov och vad som ligger bakom att en människa delar eller inte delar. Där kan man säga att det finns 3 stycken olika saker. Det är funktionella behov, det är sociala behov och det är emotionella behov. En annan sak du kan tänka på är att du har mycket större frihet om du lägger in ditt YouTube-klipp på en egen landningssida. Där kan du testa rubriker, du kan testa beskrivningar, lägga upp delningsknappar som du designar helt själv. 80% av alla visningar sker utanför YouTube idag. Och det är bara någonting att bära med sig när man sätter igång en sån här spridningskampanj. Det tredje tipset jag har är att jobba länge, att inte ge upp. Alltså att bli framgångsrik på YouTube, det tar tid. Och det har vi sett på alla de framgångsrika virala succéer som har varit. För att lyckas med rörlig marknadsföring behöver du alltså göra en bra analys. Berätta rätt story och sprida ditt innehåll till rätt målgrupp, i rätt kanaler och i rätt format. Gör du det kommer du att lyckas. Vilken är din story?